I dagens video så ska vi prata om ordlista. Nej, vi ska prata om ord i en lista. En ordlista om aktier. Du kanske länge har vandrat i en öken och funderat på vad orden i den här ordlistan betyder. Jag ställer frågan till er och nu ska ni få era svar. Vad betyder orden? Nej, nu är det färdigt ramsat. Nu sätter vi igång den här videon. Så här är det att när man är nybörjare så är det ganska många ord och termer som man måste känna till. Det är ganska många ord som kanske dyker upp under tiden att du vill lära dig mer om aktier och fonder och att investera och sådär. Så jag tänker att några vanliga termer som du bör känna till tänker att vi går igenom ganska lätt i den här videon. Så jag kommer förklara lite vad de betyder så att du får lite mer kött på benen kring vad de betyder och hur du ska tänka kring dem. Så det första ordet är A-aktien och A-aktien är ju en röststark aktie. Och vi har ju pratat om A-aktien i min frågevideo. Och det är ju så att oftast så kan det vara så att företag kanske har två olika typer av aktier. En A-aktie och en B-aktie. Och du som kanske inte är en stor bank eller något sånt, du gynnas förmodligen mest av att bara äga en B-aktie. Så titta först och främst på B-aktien om det inte är så att A-aktien är fruktansvärt mycket billigare än B-aktien. Men vanligtvis så är det så att en A-aktie betyder att du får 10 gånger starkare rösträtt än en B-aktie. Alltså, med en aktie så får du ju rösta på vad du tycker och tänker om företaget och hur de ska göra sina business. Och är det så att du äger en A-aktie så har du oftast 10 gånger starkare sån här rösträtt än om du har en B-aktie. Men om det är så att du inte äger eller har majoriteten av rösterna i företaget så spelar det oftast ingen roll med de här rösterna. Utan du vill ju bara äga aktien och då spelar det ingen roll och då är det oftast bäst att du bara har en B-aktie. Nästa ord, aktiekurs. Och det är ganska många som googlar på det här. Vad är aktiekurs? Jo, det är helt enkelt så att det är ju priset på aktien. Alltså, kostnaden av att köpa en aktie, det är aktiekursen. Eller också priset per aktie. Nästa ord, arbitrage. Det här är ett ganska krångligt ord innan man har lärt sig att uttala det. Säg efter mig. Arbitrage. Arbitrage betyder att du har en riskfri avkastning. Och det här är ett ganska säljande ord, ett ord som ofta används inom såna här pyramidspel och annat. Och ifall du får se ordet arbitrage någonstans så att det säljs in då att det finns en riskfri avkastning så borde du dra öronen åt dig. Därför att det är ofta så att det inte finns en riskfri avkastning. Det är alltid risk när man investerar sina pengar. Så passa det lite ifall du får höra det här ordet arbitrage därför att det är sällan så att det finns en riskfri avkastning. Nästa ord, bajs. Och då pratar vi inte om utan vi pratar om bajs. Och det här är alltså motsatsen till house. Och det betyder helt enkelt att ifall jag säger att Volvo är dåligt och att jag pratar illa om Volvo, då bajsar jag ner på Volvo. Alltså jag menar att företaget är dåligt eller att jag pratar negativt om det här. Det är helt enkelt bajs. Och då om vi tar det andra ordet house så är ju det någonting som är det omvända. Alltså om jag housear ett företag, men då är det så att jag pratar gott om företaget och att jag kanske försöker att pusha det. Till exempel om jag har en Instagram med 50 000 följare och sen så housear jag ett bolag. Det betyder att man pratar väldigt gott om ett företag för att man hoppas att kursen ska gå upp för att man pratar gott om det. Nästa ord, blankning. Blankning, det är ett krångligt ord som ganska många stöter på, men det är ganska svårt för dem att förstå exakt vad blankning är för någonting. EFN har gjort en bra video om hur blankning funkar så jag länkar den i kortet där uppe. Men i alla fall, blankning betyder att man tror att ett företag eller en aktie eller annat ska gå ner i pris. Och det man gör då är att man hör av sig till någon som äger den här aktien och sen så lånar man de här aktierna. Och sen så ger man tillbaka de här aktierna när priset på aktierna har sjunkit. Och då kan man ju på det sättet då tjäna pengar. Bull och bear, det hör lite ihop med blankning. Bull och bear är två riktningar som man tittar på. Och om det är så att man handlar i instrument eller då någonting annat än aktier, då kan det vara så att man köper en bull och då tror man att det ska gå upp. Men om man köper en bear
Då tror man att det ska gå ner. Och säg inte beer, utan det heter bear. När man snackar om bull och bear. Beer, det är bärs. Bear, det är en björn. Bull, tjur. Bear, ner. Björn. You get it. Courtage, vad är det? Jo, courtage är priset på när du köper och säljer aktier. Alltså avgiften för att köpa och sälja aktier. Och ofta så brukar det vara så att du har ett fast courtage och ett rörligt courtage. Så att du har ett minsta belopp som det kostar när du handlar aktier. Och på Avanza och Nordnet så är det ju gratis att handla aktier. Alltså du får inget sånt här courtage upp till 50 000 på Avanza och upp till 80 000 på Nordnet. Men det här gäller ju alltså bara på Stockholmsbörsen. Direktavkastning, vad är det för någonting? Jo, direktavkastning är ett mått för att mäta hur pass hög utdelning ett företag har. Om det är så att ett företag vars aktie kostar 100 kronor och de delar ut 5 kronor per aktie. Då tar du 5 kronor, alltså utdelningen, och så delar du det med priset på aktierna, alltså 100 kronor. Och då får du ut 5%. Alltså 5% är direktavkastning på det här företagets aktier. Nästa ord, ETF. ETF är en börshandlad fond. Du vet fonder som du kanske har i ditt sparande. Det finns några fonder som kallas ETF, alltså börshandlade fonder. Och de här fonderna, de kan du komma in i under en intradag. Alltså idag om börsen är öppen så kan du köpa en fond och komma in i den med en gång. Men ifall det är så att du köper en vanlig fond så måste du oftast vänta 1, 2, 3 dagar eller så. Men på en ETF så kan du alltså köpa den direkt över börsen med en gång. Och oftast så är det ju så att det är ett courtage på de här fonderna. Men vissa ETFer kan vara bra att handla i. Därför att vissa ETFer har ett annat utbud än vanliga traditionella fonder. Index. Index är en väldigt vanlig grej som ganska många glömmer bort att lära sig. Index är helt enkelt ett snitt. Ofta så pratar man om börsen. Och när vi pratar om svenska börsen så pratar vi ofta om OMX. OMXS30 är ju det ganska vanligaste. Och det är alltså Stockholmsbörsens 30 största företag eller mest omsatta företag. Och det man gör då är att man slår ihop dem i ett snitt och så tittar man på hur går det för de här 30 företagen. När du tittar på exempelvis din portfölj så kan du jämföra hur din portfölj går emot svenska börsen exempelvis. Och då jämför du dig mot index. De allra flesta de vill ju slå index. Alltså du vill ju att dina aktier som du har i din portfölj ska gå bättre än index. Och det brukar oftast vara den här gula linjen på Avanza som du ser, det är alltså index. Och nu när vi kommer in på nästa ord, alltså indexfond, ja då är det ju så att en fond följer ett visst index. Ofta så är det så att indexfonder är de har ganska låga avgifter. Och då är det så att de här fonderna investerar automatiskt i vad de här indexen består utav. Till exempel OMXS30. Ta Avanza Zero, det är en indexfond som följer OMXS30. Så att Avanza Zero innehåller alltså de 30 mest omsatta bolagen på börsen. Det är en indexfond. IPO, vad är det? Börsnotering, om jag säger så. IPO som det heter på engelska, det är alltså Initial Public Offering. Om ett företag vill gå ut på börsen, de vill sälja ut en del av sitt företag, då är det så att man säljer ut en del av sina aktier. Om jag till exempel startar ett företag, låt säga att jag startar Spotify säger vi, och jag känner att jag vill kunna investera mer, jag vill gå in i nya länder eller annat, ja men då kan jag ta en bit utav företaget och så säljer jag det till marknaden, till kanske dig som investerar eller annat. Det är en IPO eller en börsnotering då. Då säljer man en del av sitt företag till andra investerare som dig och mig. Och det är en IPO kort förklarat. Nyemission. Ja, det kommer ju också ganska naturligt. Men då är det så att när ett företag redan är börsnoterat eller det behöver inte ens vara noterat på en börs, så kan det vara så att man behöver ta in mer kapital. Och vad händer då? Jo, då gör man oftast en nyemission. Och det man gör helt enkelt då är att man trycker nya aktier och sen säljer man ut dem över börsen helt enkelt till exempelvis till dig eller till mig. Och då kan det vara så att på Avanza så kan man få erbjudanden om att teckna sådana här nyemissioner. Och ja, då får man ju välja ifall man vill investera sina pengar i det här företaget och få en del av de här aktierna. Och det kan hända i redan existerande företag eller aktier som du äger. Och det kan vara så att priset på aktierna går ner då eftersom att de kanske säljer ut sina aktier till ett lägre pris eller trycker nya aktier eller annat. Nästa ord är PE-tal.
P/E-tal, det har vi också pratat om i videon, i FAQ-videon. Och det är ett sätt att mäta hur pass värderat ett företag är. Och det står ju då för price delat med earnings, alltså priset på aktien delat med hur mycket företaget tjänar. Och när man då kollar på P/E så ska man få ut en slags värdering av hur pass dyrt eller billigt företaget är. Så man brukar säga att desto lägre P/E, desto billigare är företaget. Men i dagsläget så har vi ganska höga P/E-tal. Och som jag pratade om i videon i FAQ-videon så behöver inte höga P/E-tal vara någonting dåligt, utan det kan vara någonting bra med. Om vi ser exempelvis Amazon som har haft superhöga P/E-tal i åratal, men ändå så fortsätter aktien att stiga, så fastna inte så mycket vid P/E-tal. TA är nästa ord. Och vad betyder det? Jo, det betyder teknisk analys. Och helt enkelt så är det så att när du köper aktier så kan det vara så att du använder dig av teknisk analys för att värdera ifall du ska köpa aktien eller inte. Och helt enkelt så är det som en förklaring på hur vi psykologiskt tänker eller hur vi handlar den här aktien baserat på psykologi. Om det är många köpare eller om det är många säljare som är inne i aktien och handlar. Och det är oftast de här tradersen som tittar på teknisk analys och på diagrammet med sådana här olika gröna och röda lampor och baserar det på ifall de ska köpa eller sälja. Trader är det sista ordet, och vad är det? Jo, det är oftast en person som handlar på börsen i kanske dagsvis eller veckovis, månadsvis eller annat. Och då är det så att de personerna är ju inne ganska kortsiktigt. Som jag exempelvis, jag är inne kanske hela livet i en aktie. Eller under en väldigt lång tid i alla fall. Medan en trader är inne mer kortsiktigt och spekulerar i kommer det gå upp eller kommer det gå ner eller annat. Det är en trader. Och ett tips på en bra trader, det är ju Davids Trading. Den kanalen borde du kolla in ifall du vill veta mer om trading. Jag länkar till hans profil här uppe i kortet. Sen vill jag tipsa om en annan app, och det är Börskollen. Den är skitbra ifall du vill ha reda på nyheter och annat. De har gjort en intervju med mig, så är det så att du vill veta mer om mig, då kan du gå in på Börskollen, så lägger jag en länk här nedanför i beskrivningen till intervjun om mig och vad jag har gjort tidigare. Så jag hoppas att du har lärt dig någonting om de här olika orden, och jag vill bara säga en sak. Stort tack till dig som är och tittar på mina videos och kommenterar. Alltså det är guld. Desto mer du kommenterar desto bättre, för att då får jag ju reda på vad du är intresserad av. Jag läser alla kommentarer och jag svarar på alla kommentarer. Så skriv ifall det är någonting som du vill veta mer om. Om du vill lära dig någonting, om du har en fråga eller om du har en tips på en ny video, så kommentera det här nedanför. Det är guld verkligen. Och jag vill verkligen tacka dig som tittar och som kanske prenumererar på kanalen. Stort guld, och jag hoppas att du lärt dig någonting från den här videon. Så hoppas jag att vi ses i nästa. Ha det så gott. Tack. Ciao!